Gjorde veckans omgångens mål, omgång två. Berätta lite grann, hur var det att balja den? Ja, det var skönt, såklart. Ja. Även jag och Bambo stod där bredvid varandra och Bambo sa åt mig och skjuter bort det, så att vi provade och det gick vägen. Var det en inövad variant? Nej, det var det väl inte. Det var nog bara... Nej, tog skottet. Hoppas på det bästa. Det blev lite catch-up-effekt för matchen. 4-1 vann ni med mot nykomlingarna Skellefteå. Berätta lite grann hur du upplevde den. Ja, men jag tyckte vi gjorde en ganska bra match egentligen redan från start, tycker jag. Vi fick igång det spelet som vi ändå har tränat ganska mycket på i år. Och trots att de gjorde liksom 1-0 direkt, lite så kalldusch, så var vi rätt starka och bara fortsatte köra på. Skönt såklart att få ganska omedelbar utdelning liksom med två ganska snabba mål. Och sen så tyckte jag i andra halvlek att det inte var något snack om saken egentligen. Nu har det bara gått två omgångar i och för sig av serien. Ett kryss och en seger där. Men hur vill du säga att detta Sollentuna-gäng står i år jämfört med förra året? Det är som jag har sagt tidigare, någon som har frågat. Jag tror att vi kommer ha ett mycket, mycket bättre spel. Alltså ett eget spel än vad vi hade förra året. Och det tror jag kommer resultera i betydligt fler poäng. Sen får vi se hur långt det räcker helt enkelt. Men det känns bra just nu. Flertalet nya spelare in, ett par stycken ut. Som sagt, hur tycker du det har varit att klimatisera sig med de nya? Nej, men det har gått bra. Vi fick ju åka på träningsläger i år. En vecka till Turkiet. Som var väldigt, väldigt bra såklart för att få ihop gruppen. Alltså det har varit bra, så det är inga konstigheter alls egentligen. Det känns bra. Många spelare bara. Det är väl det som är den största utmaningen för vår trupp, om man säger så. Att det är många duktiga spelare och många får inte ens vara med i truppen nästan på matcher. Så att det är väl den största utmaningen, helt klart. Det är din tränare Christer Mattias som säger att ni ska ha mer boll i åren än vad ni hade förra året. Är det något som du upplever själv också? Absolut. Det tycker jag vi redan kan se de här två första matcherna och på försäsongen att vi har. Så att det är kul. Det blir mycket roligare att spela fotboll. Din egen form, hur känns den just nu? Ja, men det känns bra. Jag fick en liten smäll när jag krockade med målet tidigt på matchen, men annars känns det bra. Har du något eget mål, individuellt mål för den här säsongen? Oj, nej. Att göra mer mål än Burva ska jag göra. Och det är? Ja, mer mål än Burva. Jag önskar dig lycka till.